39. Vad säger du andra? Ja, det är också 39. Efter år 2002 minskade antalet anställda i ett företag exponentiellt med tiden. Så det är exponentiellt, så har vi y är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x direkt. Efter 10 år finns hälften kvar. Så har vi 10. Och vi säger så att 0 är 100% kvar. Och efter 10 år så har vi bara 0,5 kvar. 50%, hälften. Hur många procent av de anställda fanns kvar efter 5 år? Så har vi C är 1 nu, så har vi kan räkna att vi har 0,5. Det blir större C är 1, så har vi A upphöjt till 10. Så om vi räknar den. Så har vi upphöjt till en tiondel. Upphöjt till en tiondel. Så har vi A. Är lika med 0,5 upphöjt till en tiondel. Så har vi I är lika med C. Multiplicerar med A upphöjt till X. I vet vi inte. C vet vi. Men har vi A som är 0,5 upphöjt till en tiondel. Varför det? Därför är det min A. Här är det. Om jag skulle upphöja den till x, vad är min x? Min x är 5 år. Hur många procent av de anställda finns kvar efter 5 år? Så jag skulle leta efter hur många är de först. Så är det 5 år. Så är det i är lika med 0,5. 0,5 upphöjt till 2. Blir det ju. Nej. En halv. 0,5 också. Så har vi 0,5. 707 är den i. Det är 71% kvar. Ungefär. Hoppas att ni förstod vad jag gjorde. Jag känner att det är. Jag har inte berättat riktigt vad jag tänkte. Vad jag tänkte här då. Då tänkte jag att. Den här vet jag ju. Det är givet i uppgiften. Det här vet vi redan också. Så jag ska lösa A. Alltså förändringsfaktor. Så jag vill inte avrunda den, så det är därför jag har skrivit på det här sättet här. Så, och sen sätter jag igen en gång till. Men den här gången jag måste ha x som är 5 år. Står här. 5 år. Så får jag nya värde som är 0,707. Och det är ungefär. Hoppas att det är ungefär 71%. Vad säger facit? Ja, det är 71%.